Uppgift nummer tre. Kaninen Tösen från Danmark satte 1997 världsrekord i höjdhopp för kaniner. En liten modell gäller att tösens höjd under hoppet ges av, som ni ser där. Så har vi h av x är lika med 4x upphöjt med 4x upphöjt till 2. Så har vi serien. Där h är höjden i meter över marken och där x är avståndet i meter längs marken från stampet. Okay. Beräkna med hjälp av derivata tösens maximala höjdhopp. Hopphöjd. Det var de. Det här är nationellt prov. Det betyder att så här ser jag nationellt prov. Så derivatan av den har vi 4 minus 8x. Så om vi har 4 minus 8x är lika med 0. Så om vi dividerar eller adderar båda led med 8x har vi 8x är lika med 4. Eller det går bra också 4 är lika med 8x om ni vill. Och sen dividerar vi båda led med 8 så har vi 0. X är lika med 0,5 eller en halv. Nu vill jag skriva en halv. Då så. Och vi vet redan att det här är x-värde till maximi. Därför att vi har negativ 4 där. Det skulle se ut så. Okej. Men om ni vill så ni kan testa också med fbis. Så har vi negativ 8. Det betyder att ni har negativ redan där. Det är mindre än 0. Så det var från liten. Från liten. Alltså negativ till positiv betyder det. Nej. Från positiv till negativ. Förlåt igen. Okej. Från positiv till negativ, därför är det mindre än 0. Då är det maximi vi har. Då så, vi har maximi som vi måste leta efter h av en halv. Så har vi 4 multiplicerat med en halv. Så vi tar med 4 multiplicerat med en halv upphöjt till 2. Det här är 2. Så vi tar med den här, hela den här blir en fjärdedel. 4 multiplicerat med en fjärdedel är 1. Så har vi 1. En meter. Så svaret ska vara en meter.